Då ska jag bestämma f av minus 1. Det betyder alltså att jag ska bestämma värdet som den här funktionen har när x är minus ett. Så jag går in och tittar på när x är minus ett. Går upp här till den här linjen och ser att värdet är 1,5. Så.